Idag delas det ut Spelmanspriset för bästa populärmusik här i Oslo. Och den stora stjärnan i år, precis som i fjol, ja, det är svensken Benny Borg. Han är nominerad till hela 7 priser här ikväll och han kommer naturligtvis att vinna årets bästa artist, årets bästa utländska artist och årets låt. För vad många inte vet är att Benny Borg förmodligen är den största maktfaktorn i norskt musikliv just nu. Benny Borg är också komponist och hjärnan bakom den norska superstjärnan Morten Abel. Men Benny är också en central figur bland nykomlingarna i Kaisers orkestra. Världskända pianisten Leif Ove Andsnes, ja, där är han trumslagare. Det här är Klass Ekman för Sveriges Television i Oslo.